Blev lite skitnödig alltså. Ja. Men alltså jag ser dem springer långt borta hela tiden nu fortfarande. Alltså, ja. Jag håller bara ner hur jag väger. Ja, de springer här och undrar vad fan vi gör. Ja men tjenare allihopa. Hjärtligt välkomna till ännu en video här på min kanal. Kul att ni är med mig idag. Kul att ni är med mig och med Tommy. Hur är det med Tommy? Hur är det? Jo, hur känns det i spelet alltså? Inte på riktigt. Nej, kul att du frågar. Hur känns spelet? Det är jobbigt alltså. Men jag är lite av din dräng känner jag. Jag springer och kör saker åt dig. Som ni ser så är vi full fart med att bygga. Den här episoden så har vi ju då tänkt våran lilla plan, vi får se om vi håller den. För som ni som har följt den här serien vet att vi bestämmer en väldigt massa saker, så ändrar vi oss mitt i. Men just nu är planen att bygga såna här pålar, eller vad säger man, så skyddsgrejer, så att inte elackningar kan attackera våran spikes. Ja, precis. Spikes heter det. Där. Så att, ja, du sätter ut dem då så kan jag köra fram kärran. Ja, det går åt ganska många. Men, och egentligen ska man ha dem tight, men det kommer gå åt så jävla många då. Vi tar lite mellanrum mellan dem ändå. Ja, det gör så. Det gör ju sitt i alla fall. Ja, fan ja. Så. Någonting sånt där kanske. Ja, det går ganska fort ändå. Ja, hyfsat. Ja, vad har vi den andra släden då? Men vi skulle ju kunna... Jag måste leta upp släden. Så bygger vi... Vi kan ju ta lite från skogen där borta så vi får liksom glänta som jag sa. Ja, det är sant. Så vi får lite utkik här. Ja, det är sant. Smart. För det som såg förra episoden, vilket jag hoppas är allihopa, så såg ni då att den avslutades väldigt intensivt med att vi hade lite pilbågsskytte på elackingarna. Ja. Så att jag tror faktiskt vi har någonting på gång här genom att vi bygger upp basen lite högre, va? Så vi kan stå och skjuta ner på dem. Ja, men då får vi lite övertag känns som. Ja, jag tror det. Vi ser ner på de jävlarna. Ja, precis. Nej, men om inte annat så om de attackerar så har vi alltid det att falla tillbaks på. Och det känns riktigt bra. Mm, jävligt bra. Mest för mitt psyke i alla fall. Alltså på nätterna när de kommer och springer, då är man inte kaxig. Du ligger och vrider och vänder på dig i vår lilla sovgrej där. Så jag märker att det är orolig på nätterna. Så. Ja, det är så. Jag försöker hålla en vakande hand mot din panna när du ligger och kvider om nätterna. Men du verkar inte bli bättre alltså. Du tycker det är otäckt, jag märker det på dig. Ja. Vi kanske skulle till och med kunna ha en säng där uppe på sikt så jag kan gå upp och sova där när jag har problem. Precis, kan jag sova på nedervåningen och ta hand om elakningen åt dig. Ja, det låter fantastiskt. Håller du på att samla ved nu eller? Ja, eller jag håller på med massor med stockar. Ja, det gör jag med här så. Perfekt. Jo, för det som sagt, vi ska ju bygga de här spikesen. Och då är det ju stockar som gäller rätt av alltså. Jag vet inte riktigt hur många, men en jädra massa. Ju fler stockar vi får ihop, desto bättre blir det ju då. Absolut. Och jag tror att det är nog ett bra sätt som ett första försvar. Alltså att om vi står och pepprar från ovan med pilbågar och pilar, så kan ju de här liksom stoppa dem. För då kan de inte bara hoppa rätt in i våran bas. Exakt, då måste de slå sönder dem först. Och då har man ändå tid på sig liksom att kunna döda dem. Så jag tror faktiskt det kan bli... Eller jag hoppas att det är bra. Mm. Jo, men det tror jag. Nu är den här full, så jag drar dit släden. Do it. Så. Boom, boom. Ja, det är bra att det regnar lite också så att vi kan få vatten. Ja, exakt. Jag funderar på om vi skulle behöva göra vänta. Tyckte jag såg någon. Om vi skulle behöva göra fler såna vattensamlare, för nu är de typ fulla. Och då gör det inget att, jag vet inte. Vi kan kika på det, absolut. Ja. För det, jag tror att jag till och med har ett skal på mig. Alltså, ja, men då så. Nej, det hade, jo, där uppe var det. Ja, jag också fan en till. Ja, vi skulle kunna ta det sen. Fan, vad snyggt. Ja, jag älskar det där ljudet när det är klart. Då känner man liksom verkligen... Ja, det där. Belöningen. Då är det... Men vi ska se. Vart ligger det då? Jag kan också... Det är under den blåa på vänstra sidan. Just blåa fliken. Eller vad fan... Vad heter det då? Är det traps? Custom buildings är det. Och sen på fliken med 4 har det. Och sen på R kan det rotera och... Oj, nu satte jag dit den. Men ja,
Ja, jag kan ta lite hitåt. Eller behöver vi ha här? Eller vad är bäst för oss? Ja, alltså jag vet inte. Jo, en här på kortsidan tror jag. Ja, en blir nog bra där. Hur ser man vid det här bra? Ja, man, ungefär. Ja, det där blir bra. Ja, men då fortsätter vi hugga lite då. Ja. Ja, det är jäkla fint när man kan samarbeta så här alltså. Ja, jag gillar det alltså. Ha, hur har din dag varit annars då, Emil? Jo, jag har huggit ved hela dagen. Ett jävla tragiskt liv lever alltså. Bara hugga ved om dagarna. Ja, men det gäller att hålla i det här jobbet nu. Ja. Det är nu vi lägger grunden för våran bas. För kan vi bara få ihop det här nu så kan vi ge oss ut på längre och liksom häftigare äventyr. Precis. Det är liksom, det här är bara sorry. Jäklar alltså. Rätt i midjan, jävlar. Jag ber om ursäkt. Oj, oj, oj. Ja, det är lugnt alltså. Nej, alltså nu håller jag på. Ja, nu är det timber här också, så passar det gosse. Ja, vad fan, kommer den nu då? Ja, fan. Det är galen. Jag är hungrig nu, jag måste springa och hämta käk igen. Jag är hungrig. Ja. Oj, här hade vi missödelsen förra trädet va? Lite, alltså, lite skavank på väggen sen jag jaha hacka ner det. Nej, fan orolig varje gång man fäller ett träd ska ramla över basen. Ja, faktiskt. Så, då tänder vi en brasa. Jag är helt tom i magen, jag måste hugga lite käk här. Plockar vi ner. Nice. Bombidombidom. Jaha, det är små. Eller vadå? Ja. Där. Perfekt. Smäller vi på käket där, ja. Jag vet inte. Jo, men kanske. Så, nu. Jag behöver käka lite till, tror jag. Hur vet man när... Ja, det kommer upp hit när det är klart. Ja. Hör du, jag har en stek på grillen här. Om du åh gud, så gott det låter. Är en medium rare? Ja, den är precis som du har beställt den. Ja, underbart. Gud, då ska jag komma in på en gång. Ja. Gud, så snällt. Maten är klar. Bara glossar i med den. Oh, här har du plockat fram. Trevligt. Mm. Jajamän. Får jag nöjet att slutföra det? Mycket absolut, bra. Absolut. Jag skulle kanske ha haft en till. Den här var lite sned. Ah, ja, det blir bra. Bara vi har något skydd. Ja, men precis. Det får börja sådär i alla fall. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Och här ligger det lite mer stockar. Den ska vi plocka upp. Så. Där. Ja, men det blir bra. Du tror jag... Nej, vi fortsätter fälla lite här. Mm. Jo, men alltså det för då känns... kan vi sen röja ut mot havet, tänkte jag. Åt det håll också. Ja. För att verkligen... Jo, men så vi får en få större... Översikt. Precis, jag tror det är fan viktigt som du säger. Att vi kan få... Så att du kan se långt liksom. Sen tycker jag faktiskt att det var väldigt, väldigt skoj att dra iväg lite pilskott där. Alltså, ja. De vart ju rädda. De märkte att de låg i underläge då när de försökte ta oss där. Då började de dra från oss. Och blev lite skitnödig alltså. Ja. Men alltså jag ser dem springer långt borta hela tiden nu fortfarande. Alltså, jag håller bara ner huvudet. Jag vägrar. Ja, de springer här och undrar vad fan vi gör. Ja. Ska vi se. Nej, vet du vad? Ja, nu kommer jag på. Vet du vad det är? Nej. Ja, men de är ju avundsjuka. Är det så? Alltså, ja, för titta på deras bas och så jämför mot våran. Vi har ju värstingbasen. De tycker att vi kommer in här som typ så här dryga stockholmare och bygger värsta så här skrytbygget. Ja, verkligen. De bara, fan. Det är det. Vi kanske ska döpa det här. Kan vi inte sätta upp någon skylt där det står skrytbygge på? Ja. Fan, då skulle vi ta äta humrar istället för jävla kaniner och ödlar. Ja, flå. Så. Men då, jag börjar sätta upp spikes på den här sidan också. Tänker att det blir väl bra. Ja, nice. Du kan få ta den här om du vill, så kan jag fortsätta. Ja, men kanon. Jag kan slänga på den där. Tackar, ja, men då tackar. Huggar jag lite åt det här hållet mer då. Ja, men gör det, absolut. För det är ju bra att det liksom, vi har fritt runt det närmsta i alla fall. För det är lika det, om vi någon gång behöver få panik och kuta hemåt så har vi ju gläntan här, va? Precis, den lilla gläntan. Ja. Oh, här har vi en liten resväska också, ska vi öppna. Det ligger resväska money. Lite överallt. Money, money, money. Ja, det var pinnar.
Det gäller bara att fälla den här åt rätt håll så att det inte blir... ja. Oh! Nice. Oh! Höll du på att hugga mig igen, eller? Nej, vad, du bara fällde den där. Ja, det var bara ett träd som höll på att ramla över skallen på mig. Ja, jag fortsätter fälla... Åh, oh, just det. Timber. Oh! Jag fortsätter pumpa så får du ja, men kan springa. Du, så samlar jag ihop här. Ja, jag måste spara energin. Ja, man blir snabbt trött alltså. Jag försöker fälla den ditåt nu då, om det går. Perfekt. Ja, jag ska bara springa och kika hur långt vi har kommit. Ja, nice. Här har du satt upp också. Mm. Perfekt. Då har vi, det som du säger, vi har ju inte det precis överallt. Men jag tror ändå att har vi mestadels så borde det räcka. Det borde funka alltså. Och märker vi liksom att det inte funkar, då får vi helt enkelt köra mer. Ja, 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 exakt. Men jag tror det är en bra början i alla fall att vi fixar på det där viset. Och sen fattas det två stockar. Mm. Vad sa du? Nej, men och sen så liksom, för jag tror ändå att vi ska bygga vårt bygge, för det är ganska litet bygge vi har just nu, eller vår bas är ganska liten. Mm. Men jag tror ändå att man skulle kunna satsa på att bygga på höjden. Precis, att liksom alltså man kan bygga flera våningar först. Kanske. Vad sa du? Ja, det skulle jag vilja verkligen för att komma upp lite så jag kan sova om nätterna. Ja, precis. Precis så. Perfekt, då var den klar. Så. Ska vi se. För det känns ändå lättare att vi inte har lika mycket spikes hitåt. För här ser vi ner för kullen i alla fall. Ja, på ett annat röjer sätt, vi bara lite träd så har vi nog koll på det ändå. Ja, precis. Jävlar, du kommer att bära för hand då, stackaren. Så, jag smällde upp den där. Så. Vad har vi den andra släden? Där står... Ja, precis. Ja, men riktigt tjusigt. Ja, jag tycker verkligen det. Men ska vi röja lite mer åt... Ja, precis där du är. Ja, jag tror det, va? Okej, okay, jag ger mig på den här rackaren som står närmast. Vågar du det? Risky business. Ja, jag hjälper dig lite grann med att putta på. Du får avsluta den där, tror jag. Du som har lite mer erfarenhet i branschen. Jo då, det kan man ju. Oh. Så, ja. Kom igen. Ja då. Nice. Perfekt. Snyggt. Så... Underbart. Har vi något mera? Jag fäller den till nu, ja. Vet du vad man skulle ha gjort? Eller så här. Jag har inte riktigt hundra på vad man hamnar. Jo, vi skulle kanske ha spart ett träd och gjort en trädkoja dit. Trädkoja, absolut. Ja. Vi det här. Vi sparar här, ja. Absolut. Vi skulle kunna sätta ut en trädkoja redan nu. Så vi har en blueprint. Eller ja, precis. Det skulle vara nice. Vart? Jag tappar bort släden hela tiden. Jag kan smälla lite på hand. Så ja. En tree platform kanske man ska kunna köra. Ja, absolut. Men vi tar det till det där trädet bara. Så då hugger jag det här. Ja, för då kan vi bygga en gång över dit. Ja, räcker det med ett? Eller ska det vara dubbla gång? Alltså så att vi tar... Jag tänker så att vi inte hugger ner allt. Ja, exakt. Nu är vi inne i Emil och Thomas samma igen. Eller, ska vi ändra? Ska vi fortsätta? Nu gör vi något helt annat. Så jävla typiskt. Det där tror jag på. Vi börjar så här då. Ja. Ska vi lugna oss? Eller lite träd? De här längre bort. Ja, de kan vi nog ta och hugga alltså. De är nog lugnt med. Dupidupidu. Så ja, nu har vi mycket stockar här också. Ja, det är ska nice. Ska börja samla lite sådana nu. Ska se. Så vi har ju lite kvar av de här spikesen på ena sidan. Sen är det bara att påbörja vår träkoja här. Om vi vill att... Det låter ju riktigt nice. Och här låg det stockar med. Nice. Så... Jag skulle behöva läsk alltså så man kan fylla på med energin. För nu springer jag slut på mig. Ja, maxar han. Precis. Det är riktigt bra. Man får jobba sig hårig. Eller precis. Jobba sig. Man får jobba sig svettig menar jag. Ja. Oh. Alltså jag vet inte. Jag har nog något agg mot dig. Ja, verkar det som. Det bara smäller. Smyghugger. Ja.
Vet du vad skulle varit genialt? Att ha en bas nere vid botten av kullen här. För när man hugger, när man hugger ner de här träden, då rullar ju stockarna neråt. Då hade man bara kunnat högt, så hade allting bara rullat ner till basen nere på botten. Det hade fan varit jävligt snabbt. Det är helt genialiskt faktiskt. Ja, då skulle de bara börja rulla ner. Ja. Jävligt nice. Har du byggt titta, klart? Nu har vi ju verkligen utsikt här alltså. Ja. Jag ska ta det här också. Hjälper till lite, ja. Så. Åh, det är lugnt va? Nej, det är ingen fara. Precis ja. Som vi ville ha det. Ja. Sådär. Hade du byggt klart spikesen? Ja, på den här sidan i alla fall. Perfekt. Då ska du kunna påbörja det här bygget nästan. Ja, faktiskt. För nu har vi spikes där. Innan du gör det, jag skulle fan behöva göra om den lite grann. Men, ja. Jag slänger upp det här. Samla lite där. Men då ska vi se. Vi tar en kik. Jag ska gå upp och ta en bild, höll jag på att säga. Vi vill få det visuellt korrekt. Så jag ska gå upp på planet här nu och så ska vi ta och kika. Ja, tänkte också det. Hur vi vill ha det. Det är lättare att få ett fågelperspektiv på det här, va? Helt rätt. Ja, som du ser här då bygger vi ut den. Perfekt. De här känner jag skymmer ju lite. Ja, sitten. De där skymmer absolut. Så vi skulle nästan kunna ta bort hela gänget här, va? Från här till höger. Det men faktiskt blir bra. Trappen ska sätta om för att den vart inte 100. Vi ska se. Typ. Men jag fortsätter väl att hugga, ja. Så vi får bort det här. Ja, men gör det. Fan, har jag fastnat här. Houston, we got a big problem. Har du fastnat? Ja, jag buggar fast lite grann här då. I värsta fall måste jag... Nej, nu. Oh, nice. Ja, jag gillar den här nya yxan ändå. Den är både snygg och funktionell. Använder du den när du hugger också? Ja, jag tror faktiskt att det går fortare. Ja, det gör det. Ja, det känns så. Ja. Oj, ja. Det är tur att inte den här släden kan gå sönder i alla fall. Så vad skulle man ha fått gjort om dem hela tiden? Ja. Kan man bygga härifrån? Ja, då. Nice. Hur många behövs där då? Det är bra många. 22 logs behöver vi till. Då ska vi pumpa upp. Så. Perfekt. Tänk om det gick så här fort att bygga i verkligheten. Ja. Vad underbart det skulle vara. Faktiskt. Ja, just det. Här kan vi bygga så att det är ett snöre till också. Eller en så att man klättrar upp i trädet. Härifrån. Ja, just det. Ja, det är också smidigt. Vi ska se. Vi har ingen mer snören. Vi gör så, jag springer iväg och hämtar lite mer snören, ja. Gör det, jag fortsätter med mitt huggeri. Do it. Nu börjar gläntan ta sig här faktiskt. Det tycker jag är riktigt fräscht. Man hugger så mycket ved så man vet inte hur man tappar bort stockar. Ja, det ligger där stockar lite överallt. Åh, nice. Det är som att gå och fynda. Ja, faktiskt. Ja, men det här tror jag på. Ja, men det här avsnittet har varit sjukt. Nu ska jag inte säga något, men det har varit sjukt lugnt. Eller hur? Ja, precis. Lite oroväckande. Vi har inte haft någon påhälsning än. Nej, ingenting. Ändå har vi gått runt och väsnat så högt överallt. Och, ja. Ja. Åh, här låg det logs. När? Ja. Skulle ha jag inget för min energi? Nej. Har du varit inne i planen och kollat? Nej, jag ska göra det. Jag tänkte att jag ska fälla den här rackan bara. Så ja, perfekt. På med mer logs. Ja, nu är det egentligen bara två träd kvar där för utsiktens skull. Ja, just det. Jag tar väl det här närmast igen då, så hoppas vi verkligen på att man fäller åt rätt håll. Ja, kör hårt mannen. Ho, smack. Ja, det är energin som tryter alltså. Jag skulle kunna så nu. Sådär. Åh, nej. Åh, då. Precis som du hade beräknat. Jag vet det.
Det där sa du till mig tidigare. Du, ja, du bara, men här ska jag lägga det. Här ska jag lägga trädet. Det är något som är sant det. Så ja. Det här blir riktigt köttaromgång det här nu. Men ja, det är så man får saker gjort va. Precis, jag kommer med vagnen ja. Så kan vi slänga på dem där va. Ja, det är timber här också. Oh jävlar. Så. Vad har vi andra av kärran? Ja, den står där borta. Ja. Jag kan fastän slänga upp dem här. Nej, den är färdig. Ja, jag tror den är färdig nu. Snyggt. Så vi skulle kunna samla ihop sista veden. Sen kan vi gå och kika lite grann hur det har blivit. Absolut. Vänta, jag slänger på dem här. Ja. Do it. Så. Nej. Så, ja, den är full. Så. Jaha, är den. Men då hämtar jag den andra kärran. Ja, är det. Dubidubidu. Ja, det ska bli nice att se när det är klart. Ja, faktiskt. Ja, du fick repet där. Perfekt. Ja, så då kan man klättra upp där också. Jag vet dock inte om kannibalerna kan klättra upp. Det är jag osäker på. För det är inte så jävla bra. Men då blir det jobbigt. Ja, eller hur? Ja, då får vi riva det då i så fall. Ja. Och nu börjar det skymma. Så att nu ska jag nog köra in kärran, tror jag. Ja, kom nu! Kom hem nu, sluta jobba. Men nu, vi gör så här, jag går upp på planen. Så kan du premiärklättra repet där då. Ja, det skulle jag kunna göra. Jag kör absolut in den här ja. Ska jag bara kika på dig när du kommer uppklättrandes. Ja. Oh, det lyser. Hej, hej. Ja, men titta vad nice. Ja. Okej, okay. Ska vi se hur snabb det är. Jag tar tid. 1, 2, 3. 7.24, nytt världsrekord. Ja, det är det faktiskt. Uh-huh. Ja, men fasen var nice. Åh, så underbart. Och, vet du, så har vi solnedgången där borta med. Jag vill faktiskt göra en sista grej innan du förmodligen ska säga hej då. Det är faktiskt göra det här. Du ska få se en grej här. Nej, man kan inte bygga den. Okej, jag kanske gör för dig nu. Eller? Vänta, vänta. Vi ska se här. Fan. Vi ska se. Boom. Ska se. Alldeles strax ska du få se. Ja, men vi väntar med spänning. Där tar vi en. Oh, vi tar en lite stenmur. Vi har ju massa stenar här nere. Ah, oh, nice. Smart. Så plocka på oss ett gäng. Ja, ah, jag kanske hade fullt. Jag hade fullt om. Jag hade det på mig. Så ja, ska... sista bygge nu. Ja. Bam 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 bam. Oh, nice. Det var bra att vi har samlat lite reserver här. Ja, man kan även lägga såna här logg, alltså man kan lägga logs också. Det är jävligt nice i små fina förråd. Ah. Till framtiden. Oh, det är... Nej, en kvar. Fan, jag skulle ha tagit någon. Ja, en till. Ja, men det är nice. Då kan vi liksom... Jag ser mig redan nu. Det kommer en stor anstormande jord av kannibaler här, va? Då kan vi liksom bara ducka. Skjuter man på en båge. Da, och så ha, da, ha, da. Ja, det här är episkt. Det är episkt. Underbart, underbart! Ja, men sådär hörni. Då är vi nöjd för denna episod. Hörrni, glöm nu inte att fortsätt kommentera. Det är svinroligt när ni gör det. Och jag läser varenda kommentar. Jag tycker det är skitkul. Jag svarar på allt jag bara kan. Och jag tycker att bra jobbat idag Tom. Ja, men tack tillsammans hörde. Det var svinkul. Och tack, ja, och tack till er som har tittat. Ha det bra nu. Hej då. Tjing tjong.